Ja, välkommen denna soliga dag. Imorgon så är det premiär för de första 9 banorna. Och de är i stort sett klara. Det enda som är kvar att göra är att rita linjer som den här på alla banor som vi inte har gjort än så länge. Men det ska vara klart när dagen är slut. Och sen att flaggorna ska sitta i hålen också. Sen har vi fått igång högtalarna. Ljuspollare är installerat på den banan. Sen har vi även en på filtbanan, bana 1 här också. Här har vi en ljuspollare, lite musik. Kopparna är installerade. Här har vi då från förra videon så har vi bytt ut den här plåtlisten som var här. Och så har vi ersatt den med sten. Ljuspollare installerar idag av mig. Och här har vi den sista högtalaren från Emil. Just på den här sidan i alla fall. Sen blir det ju 4 högtalare på den andra sidan när det blir klart. Jag vet inte om den här trappan var klar sist jag filmade, kommer inte ihåg, men det är han nu i alla fall. Sen har det hänt lite mer här kring vattenfallet som kommer vara här. Killarna jobbar på. Nu håller de på även med bana 17 här. Och de har även börjat planera för nästa del av vattenfallet som kommer börja under bron som kommer vara här. Och så kommer det gå längs här. Och runda här. Och det vi har sagt är att högkanten här längs vattnet kommer vara helt öppet, så att slår du för långt höger så kommer du hamna i vattenhindret. Här kommer det vara en bro som kommer att snedda lite till höger för att komma över vattnet.
Och här kommer vattnet under bron. Går ner här. Och sen under bana 18 och till den stora uppsamlingspoolen bakom där. Här kommer det bli en bänk installerad. Kommer även installera en bänk efter poolkanten här. Och så kommer utslaget på bana 18 vara här bakom. Och så kommer green vara här nere. Och så kommer det bli lite slinger i krok. För att ta sig ner från bana 18 och ut på cykelvägen för att ta sig tillbaka till klubbstugan. Ja, imorgon öppnar vi. Det kommer bli spännande. Vi får se hur mycket folk som kommer. Väldigt fint väder är det prognos för imorgon. Så det ska bli intressant att se. Ja, tack för den här gången. Ha det så gott. Hej hej.